Jo, det känns jättebra. Oh, vi gjorde jättemycket. Ja, vad gjorde vi på mötet idag? Snacka om verksamhetsberättelsen och ja, mycket för att wrap up året. Vi valde valberedning, kvartalsrapportens granskningsnämnd, vi gick igenom en vd-rapport och hjälp. Ja, vi gjorde massor av grejer. Och vi har också tillsatt en fond till vårt nya kollektiv på landet. Vi har sett lite preliminära ritningar på hur Lindholmen kan komma att se ut i framtiden. Jag tycker att det ser väldigt ljus ut, att det händer rätt mycket roligt på Chalmers just nu och att det finns ett framtidshopp på Chalmers som inte jag upplevt på samma sätt förut. Och företagen går bra, restaurangerna går bra, står går bra, våra teknologbolag går lysande och det gör ju att fler och fler studenter blir involverade i vårt arbete. Så att, nej, det ser jättebra ut.